Hej, Anders Balvals här. Jag har testat Matsus nya tävlingspexa för klassisk åkning, Redline, som har en fullkarbonsula som ger en fantastisk vridstyvhet. Den har även en memory foam-funktion som gör att den blir en perfekt passform. Den sitter väldigt bra runt foten tycker jag. Så välkommen in, Balvals, berättar vi mer.